Hans Fahlén berättar om lyckan med Kristin Kaspersen, gör livet mycket enklare. Hans Fahlén och Kristin Kaspersen var tidigare gifta. Nu berättar Hans för Hent om lyckan över relationen med Kristin idag. Det är skönt att det är så, säger han till Hent. Hans Fahlén, 59, syntes ständigt i tv-rutan under många års tid. Han ledde program på TV4 som Fångarna på fortet, När och fjärran, Farmen och Spårlöst, men till det svenska folkets stora besvikelse försvann plötsligt Hans från TV-rutan, detta i samband med att han och exfrun Kristin Kaspersen, 53, skilde sig. Hans och Kristin var under flera år ett av Sveriges absolut hetaste nöjespar. Det var 2003 som Hans och Kristin blev man och hustru under ett kändistätt bröllop i Åre gamla kyrka. Efter 6 år tog kärlekslyckan slut och 2009 bröt Hans och Kristin upp. Tillsammans fick de sonen Leon Fahlén, 19. Hans Fahlén gör tv-comeback, sonen Leons reaktion. Efter många år ifrån rampljuset har det nu blivit dags för Hans att kliva in i ett populärt tv-program igen. Under hösten kommer vi nämligen att kunna följa honom i Över Atlanten. Tillsammans med bland annat Hollywoodfrun Maria Montazami och fotbollsspelaren Anders Svensson ska Hans nu ge sig ut på öppet hav. Jag tror att man kan förvänta sig både stora vågor, hård vind, trångt umgänge, sjösjuka och en del sol. Det var som en gigantisk berg- och dalbana hela äventyret, säger Hans i en intervju med Hent. Vad sa familjen när du tänkte tacka ja till detta? Min son han bara började garva. Sanningen om Kristin Kaspersen och Hans Fahléns relation idag. Många år har gått sedan Hans och Kristin var äkta makar, men än idag visar sig relationen mellan exen vara god. Vi har ju Leon gemensamt så det är klart att kontakten finns där, säger Hans. Hur skulle du beskriva relationen idag? Den är bra, det är skönt att det är så. Det gör livet så mycket enklare. Över Atlanten har premiär tisdag 5 september 21 på Kanal 5 och Discovery+.